25 12 viharfunktionen har vi här f av x är lika med 2,5 upphöjt till x. Använd, vi skulle använda f av 0,99 är lika med 2,477. Och bestäm utan räknare ett närmare värde till f'1. Så f'1 är lika med, skulle vi ta f av 1 plus h, så tar vi f av 1, så tar vi h, dividerat med 2h. Det är den som vi skulle titta. Som ni ser att 0,99 betyder att h är lika med 0,01. Varför det? Därför att h, nej, 1, så tar vi 0,01, får vi 0,99. Okej. Men det funkar inte den här. Varför? Den här centralkvoten funkar inte. Varför det? Därför vi har ingen f av 1,01. Det vet vi inte. Då kan vi inte använda den här. Vad kan vi använda? Kan vi använda kanske bakåt istället. Jag ska sudda bort den här. Därför att bakåt säger så här. F av 1. Alltså a, så tar jag med f av 1, så tar jag med h, dividerat med h. Vi har f av 1, så tar jag med f av 0,99, dividerat med h. Då kan vi använda det. Vi kan inte använda framåt till och med, och central. Så ser ni, ja, det finns tillfälle att man måste använda allihopa. Till exempel det här uppgiften. Den här uppgiften då. F av 1. Så f av 1 nu då är lika med 2,5 upphöjt till 1. Så det är 2,5. Så har vi 2,5. Så tar jag med 2,477. Här står här. Dividerar med 0,01. Så får vi öppna i parentes. Så tar jag här med 2,477 dividerat med 0,01, så blir det 2,3. Jag skulle inte använda min räknare. Ja, just det. Ja, okej. 2,500, så tar jag med 2,477 utan min räknare säger den. Ja. Aj. 3, 2, och sen 0, 0. Så har vi 0,023. Dividerar med 0,01. Och så flyttar vi kommatecken 1, 2, 1, 2. Så får vi 2,3. Som min räknare tyvärr blev det så. Ja, ni får ursäkta mig där. Jag glömde att det är utan min räknare.